Hej, jag heter Elin Kero och välkommen tillbaka till min trädgårdsdagbok. Det här är inte någon tutorial från ett proffs. Nej. Se det här som en memoar från en ny men inte helt nybörjare som ogillar att läsa instruktioner och som mycket hellre lär sig genom att prova sig fram. I detta avsnitt ska vi äntligen börja förså, men för att ens komma fram till trädgårdsredskapen så måste jag först... Ja just det, det var ju det här förrådet ja. Idag ska vi alltså vårstäda lite grann. Det har jag mått lite dåligt över om jag ska vara ärlig. Det bara känns som varför skapar det här kaoset för mig själv hela tiden. Jag är däremot otroligt bra när det väl gäller och jag har en städdag. Alltså jag går typ igång på det här. Jag är jävel på att organisera faktiskt. Det kan man inte tro. Så hela det här utrymmet bakom mig måste plockas i. Men framförallt mitt trädgårdsförråd så att vi kan komma igång med det här. Jag har köpt en hylla på Marketplace för att underlätta lite för mina förodlade plantor. För jag har bara ett fönster som de passar att stå i. Och då tänkte jag att för att alla ska få bra tillgång till ljus så får jag ställa dem på höjden istället. Vi behöver bara tvätta den här lite grann. Idag ska vi börja så lite grann. Jag har precis tvättat ur några av mina kärl som såg lite dammiga ut från förra året. Jag har skaffat mig nya handskar och ska nu tvinga mig själv att ha på mig de här under hela tiden jag sår. Och jag har så svårt för handskar. Jag känner mig så instängd. Och det här rimmar inte bra med att jag har jättemycket eksem på mina händer. Och framförallt den här årstiden. Alltså så fort som jag går utan vantar utomhus
så får alltså eksemen blossar upp direkt. Jag vet inte vad jag gör och sen så är de av någon anledning och ligger i fickan. Jag bara, men på den här igen då! Alltså det är som att det är 2 personer i mig, varav den ena är som ett barn som inte vill göra som den blir tillsagd och den andra försöker se till att man sköter sig. Och så är det liksom konstant krig kring vantar bland annat. Ja, det känns inte bra. Jag älskar liksom känslan av att ha fingrarna i jorden och sådär. Och önskar att jag skulle kunna ha det, men det går inte. För då blir det som förra året, då fick jag jättemycket eksem på händerna och det gjorde så jävla ont. Så vi ska försöka att inte hamna där igen. Det saknas ju lite här, ser jag ju. Nog för att några gick sönder. Jag har i alla fall min och Garden-app här nu. Så det jag ska så är lejongap. Lite sista rycket nu. Luktärt, sommaraster, riddarsporre, lövkoja, sommarflox. Och de har jag lagt fram här. Sen är det ju det här att man har 1 triljon fröer och så har alla olika instruktioner. Så att måste bara färska upp minnet lite. Okej, så luktärt behöver lite större behållare. De får mer rötter. Kanske kan köra den. Sommarflox. De ska ha mörk täckning. Så inte någon sån här genomskinlig ruta. Det måste jag tänka på. Lövkoja. Vad var det med dem igen? De ska stå 5-10 grader. Så svalare än alla andra. Måste jag tänka på. Sen tror jag att de andra var ungefär samma. Så varmt som möjligt medan de gror. Och sen så ljust och svalt som möjligt när de har kommit upp. Brukar det vara. Nej! Hördu. Kom hit. Vilken osis att jag satt ett myggfönster för, Kajsa. Så att du kan smita in.
Ny dag, nya sorger. Nej, kolla vem som har varit på godisaffären och inte köpt godis. Nej, hon har varit och hämtat godislådor. För att jag har sett på Instagram att det här är vad man ska ha när man ska kallså. För att det är smidigt. Jag har ju aldrig gjort det här förut. Det kommer gå bra. Vi har lite jord med oss. Vi har en korg med diverse nödvändiga saker. Och nu går vi. Jag hade först bara tänkt att ta en godisburk och testa med bara för att jag aldrig har gjort det förut och bara se hur det går och sådär. Och då tänkte jag att jag skulle sätta rosenskära i. Jag tänker att jag ska förodla de här inne också så att jag kan jämföra lite förodling inomhus med kallsådd och se lite alltså hur de tar sig när första blomman kommer börja blomma på respektive och sånt där. Ja, och testa med en låda först och se hur det går. Men sen så kom jag på att jag har blommor som jag tänkte att jag skulle direkt så, och det är vallmo och ringblomma. De direkt sådde jag förra året, men jag tänkte att de kan ju också vara kul att se lite hur liksom de tar sig när man kallsår dem vs när man direkt sår och när första blomman kommer och allting sånt där. Då får vi se om det blir 2 eller 3 lådor i det där. Steg 1. Göra dräneringshål och lufthål i locken. Åh nej, det var ju den här som jag tappade utomhus förra året. Oj jävlar, de är så små. Det här var ju bara strössla. Oj, oj, nej. Alltså nu följer ju en evighetslång väntan på att någonting ska komma upp och att jag ska få fortsätta. För att när man väl har dragit igång så här så blir i alla fall jag sugen på att fortsätta grejer med grejer. Jag vill så mer. Jag måste vänta i alla fall 2 veckor till nästa omgång och sen kanske 2 veckor till. Kanske man kan börja med dahlior. Med detta sagt så kommer jag ju fullt upp i trädgården ändå. Alltså det är så härligt att det är så bra väder och jag kommer vilja ta varje ögonblick som finns och vara ute. Så näst på tur nu, det är att jag ska göra en kompost. Och det känns så himla vuxet på något sätt att jag ska ha min egna kompost. Så ska jag sa ju förra videon att jag hade tänkt att köra fjolårets trädgårdsavfall till tippen. Men sen tänkte jag lite på det där och så kände jag bara att det känns bökigt. Alltså ska jag köra det i bilen så kommer det bli skitigt i bilen. Ska jag hyra ett släp så kostar det pengar. Och det är bökigt. Så då tänkte jag att varför gör jag inte bara en kompost? Så kan jag använda mig av det här också. Värdefulla, näringsrika shitet. Så det ska göras, men det blir nästa video. Nu måste jag gå hörni. Och ni får ha det skitbra. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!